Mitt namn är Titti Kvarström, jag är kock och krögare på något som heter Bloom in the Park i Malmö. Jag råkar också vara första kvinna i Sverige att få en Michelinstjärna. Ja, men jag tycker att det är en väldigt rolig upplevelse. Det är, liksom, det är en soppa av människor som har anknytning till branschen. Och det sköna är att det inte bara är kockar utan att det är ett forum för alla som har en anknytning till gastronomin, till matlagning och till journalistbiten, producentbiten. Alltså allting... Alla är representerade och jag som kock står ju ofta själv liksom inspärrad i mitt eget kök och saknar kanske kontakten med yttervärlden. Och här är vi samlade allihopa och har möjlighet att diskutera gemensamma nämnare men också gemensamma problem och problem som överlappar gränserna för våra yrkesroller helt enkelt. Och det uppskattar jag väldigt mycket. Nu är vi ju mitt i dagen så det finns förhoppningsvis mycket kvar att uppleva. Men jag hade möjlighet att åtminstone lyfta frågan varför det är så få kvinnor i krogköken. Och så det har vi diskuterat nu under förmiddagen och vi har ju naturligtvis inte kommit fram till någon magisk lösning. Men det känns skönt att vi kan åtminstone lyfta frågan och diskutera runt den också. Förhoppningsvis så kan det öka någon sorts medvetenhet om att om hur verkligheten ser ut helt enkelt på gott och ont. Jag tycker det sköna med forumet är att jag upplever att det inte finns några gränser eller några ramar för vad som kan tas upp utan att det är fritt fram för forumets deltagare och gäster att lyfta problem eller lyfta teman på agendan, vilket gör det ju naturligtvis väldigt dynamiskt och det finns väldigt många olika teman som lyfts, men det gör också en gränslöshet och det finns möjlighet att ta upp teman som kanske är smala eller som annars lätt glöms bort. Tack ska ni ha.